Hej och välkomna till Malmö Wing Chun skola. Här undervisar jag i Tai Chi Chuan. Och som lättsam introduktion idag till Tai Chi Chuan så tänkte jag förevisa en grundövning som heter att sänka chi. Så, jag sträcker på mig. Slappnar av axlarna. Armarna hänger längs med sidan. Och härifrån, armarna vandrar ut. Fram och bildar en boll. Kommer lite in och sjunker ner. En gång till. Armarna kommer ut. Vandrar in. Närmar mig kroppen. Och sjunker ner. Vi ska ta den från sidan också. Härifrån. Armarna kommer ut. Fram. Kommer in. Och sjunker ner. Armarna kommer ut. In. Närma kroppen. Fantastisk tai chi-övning när man kommer in i den. Ni kan träna på den hemma själv, men ni är också välkomna här på Malmö Wing Chun skola och träna tai chi på torsdagar klockan 18.00 till 19.00. Välkomna!